Jag hoppas alla har möjlighet att se presentationen nu som sitter i Zoom. Innan jag börjar så är det alltid bra att det finns andra talare i rummet som håller koll på ordningsmannen. Efter de tre presentationerna som ni kommer att få ta del av, så kommer vi, som Kim precis nämnde, ha en panel där vi svarar på frågor. Så att, har ni frågor som uppstår under de första timmarna här, så skriv dem i chatten. Så kommer Johan här sen att ställa oss inför skranket och framföra dem av dessa frågor. Vad gör det egentligen på arkivet? Det är nog en fråga som kanske många forskare har ställt sig i väntan på att underlag ska komma från oss inför ansökningar som har skrivits. Deadline närmar sig mer och mer, kommer närmare, stressen ökar. Tanken när vi börjar prata om det här är ju att, och vi ofta märker att det uppstår väldigt ofta onödiga missförstånd när vi hanterar de här ärendena och så vidare. Vi pratar förbi varandra. Vi förstår inte riktigt vad ni forskare kan tänkas behöva, vill jag ha. För det som är A och O i det här är för att det ska bli bra ansökningar i slutändan, och för att det som vi producerar när det kommer till digitalisering ska kunna bli återanvändbart för kommande forskning, är just dialogen mellan oss inför i hela den här beredningsprocessen. Så jag tänkte därmed gå rakt in på vad händer när en förfrågan har skickats in till oss. Ett omfattande beredningsarbete inleds för att få fram underlag till ansökningarnas olika budgetar. Och det är flera parallella processer som pågår, flera parallella ärenden. Ni är inte ensamma om att skickat in en förfrågan. Och det rör speciellt de ordinarie utlysningarna, framförallt till Riksbankens jubileumsfond och Vetenskapsrådet. Men också olika specialutlysningar. Det är inte ovanligt att vi på KB till exempel kan sitta med 14 ärenden till en utlysning. Och vi har bara så många medarbetare på KB. Så vad vi gör, det är liksom inledningen, det är som anledningen till att vi har etablerat en ganska så formell process för det här, att vi måste få bedöma resursåtgången. Vi berörde av den enhet som berörs av er förfrågan. Och det är för att kunna stödja er, dels för själva ansökan, men också sen när arbetet drar igång. Men jag vill också understryka att varken KB, RO eller RAR bedömer den forskning som ska utföras. Det är inte vår sak att ta ställning till om den forskning som ni vill göra är bra eller dålig. Det är upp till finansiärerna att göra den bedömningen. Däremot kan vi ställa frågor kring den forskning som ni önskar göra. Just för att kunna förstå hur vi på bästa sätt ska kunna stödja er ansökan och stödja den forskning som ni vill göra. Ja, vi kommer till den sista där punkten. Och jag ska säga också att vi spelar ju in det här och kommer lägga upp det efterhand så att ni kan ta del av de här presentationerna. KBs, RAs och ROS processer för att hantera man förfrågan kanske skiljer sig åt i detaljer, men övergripande så utförs ändå samma moment när vi tittar på de här förfrågorna.
Och det ska egentligen vara flera utropstecken under den sista där. Var ute i god tid. För det är många ärenden. På KB till exempel har vi sagt att kommer in, vi behöver ha minst 3 veckor för att hinna med alla ärenden. De som kommer in senare än så tar vi helt enkelt i den ordning de har kommit in. Och hinner vi inte med, då hinner vi inte med. Så, vad behöver då... nu kanske jag hoppade fram. Ja, nej, det var rätt. Följde ni med nu, PowerPointen? Ja, perfekt. Så, vad behöver vi säkerställa i vår beredningsprocess och vår ärendehantering? Som jag nämnde, att berörda interna funktioner som processen är beroende av får de resurser som krävs. Och skapa en beredskap för vad som händer den lyckliga dagen när er ansökan har beviljats. Vi måste vara beredda att det kommer in ett projekt som avkräver att vi ska digitalisera en specifik samling. Samtidigt vet vi ju inte om ansökan kommer att beviljas. Så att vi måste lite grann dubbelplanera utifall det blir av. Och en del besked kommer ganska sent på året, mitt i vår övriga budgetprocess. Så det kommer in, det är många ansökningar beviljade, så kan det ibland, om vi inte har gjort den här delen ordentligt, kan det bli stökigt i slutet utav året. Så därför är vi väldigt noga med att vi har koll på all eventuell resursåtgång. Men också just att kunna säga att de här underlagen som vi lämnar till er forskare är går ansökan igenom så löser vi det vid det på vår sida. Ert projekt kommer inte köra ner i diket på grund av att vi inte levererar de filer och det material som vi önskar er. Men observera också i vad vi också tittar på är att det materialet som framställs ska kunna förvaltas av våra respektive kanaler. Det ska också kunna publiceras i våra förutsatt självklart om rättigheterna är klarerade i våra olika digitala kanaler för att göra det tillgängligt, inte bara för forskare men också önskat till en bredare allmänhet om det går. Därför måste tekniska parametrar och kvalitetsnivåer för den registrering som vi utför måste följa våra respektive interna riktlinjer. Och det är en krav som vi absolut aldrig tummar på. Dessutom så fokuserar vi ju på registrering av hela serier och hela verk för största möjliga nytta. Vi är inte intresserade av att registrera sid 2 och 3 och lämna sid 1 och 4 där här. Så vi kommer, eller vi ställer krav på att en ansökan då får täcka även sidan 1 och 4. Och där av egen erfarenhet så det är en lite pedagogisk samtal eller förklaringar som vi försöker få ge för att det, där pratar vi oftast förbi varandra. Forskaren och vi har full förståelse för det. Förstår kanske inte alltid riktigt håller med om att det är så jätteviktigt med sidan 1 och 4 också. För det berör inte er specifika forskning och det har jag full förståelse för. Men för att vi ska kunna publicera materialet och det ska bli användbart för kommande forskning så är det väldigt viktigt att vi gör de hela verken. Nu kommer också märka att vissa samlingar vill vi egentligen inte ta upp mer än en gång. För vi vill inte ta upp dem flera gånger för att göra omdigitalisering. Jag tänkte gå in på en del delmoment som sker när det gäller på själva som kontroll av samlingarna och så vidare. Och tyngdpunkten och vikten för de här olika de enskilda delmomenten kan variera beroende på vilken samling som är specifikt är intresserad av. Och vad vi tittar på är resursutgång för att vi ska kunna
leverera det här materialet inför digitalisering och sen så det bevarandet efteråt. Så det jag tänkte gå igenom här är urval, förteckningar, framtagning, bevarande åtgärder, bildfångst, digitalt bevarande, administration och IT-stöd. Och det är så allt sånt här som vi behöver ha beredskap för om det rassar in en beviljad ansökan. Urval och förteckning då. Vad vi gör är att vi kontrollerar vad som faktiskt finns i samlingarna av det material som ni önskar er. Och här i den dialogen som vi för under själva beredningen så gäller det att faktiskt smala in eller vilket material är ni faktiskt är intresserade av för er forskning. För allting står inte i kataloger och förteckningar. Och man kan göra urvalen från olika sammanhang på många olika sätt. Och det är det här som, beroende på vilken forskning som ni vill utföra, blir central. Och det är därför som vi också ställer frågor till vilken forskning som ni vill göra, utan att ta ställning till själva forskningen som sådan. Det som syns i förteckningar och kataloger, som här på KB, till exempel SMDB, eller Regina, eller den nationella bibliotekskatalogen Libris, berättar inte hela sanningen. Ingen av oss, vågar jag säga, kan säga att de förteckningar och kataloger är en spegel av det faktiska beståndet som vi har. Samlingarna är alldeles för stora. Vad vi också kontrollerar är om det finns dubbletter av vissa volymer eller vissa material. För finns det dubbletter så kan vi utnyttja dem i själva digitaliseringen och det gör att den går snabbare, är mer resurseffektiv. För att dubbletten kan vi sedan destruera efter själva bildfångsten. Dessvärre är dessa dubblettstånd som regel inte kompletta. Och det är någonting som vi då också utreder under de här 3 veckorna som vi på KB har avsett. Framtagning kanske låter som en... vad är det för konstigt med att ta fram material? Det går ett löpande band upp från magasinen, men det tar tid att få fram det material som ni efterfrågar. Dels beror det på hur materialet står i magasin och om det finns dubbletter eller inte. Och någonting som vi möts av dagligdags är att alla volymer är inte lika lätta att hitta. Och framförallt gäller det våra äldre bestånd. Det kan ju vara så att vi i våra förteckningar, kataloger, är ganska övertygade om att material står på en viss hyllplats. Men det kan ha varit 40 år sedan någon egentligen var nere på den hyllan och tittade att det verkligen stod där. Så att det är alltid en viss utredning kring det här också. Sen sorterar beställningarna, förflyttar mellan magasin med mera. Och sammantaget för den här framtiden så krävs en väldigt djup förståelse, samlingskunskap som har förvärvats under lång. Man har jobbat länge med samlingarna. Och det skulle jag vilja säga är det A och O för att det här är själva momentet går så smidigt som möjligt. Och jag tycker själv det är bland de roligaste samtalen jag har i själva ärendehanteringen att knyta ihop en samlingsexpert med forskaren och vara som en fluga på vägen och lyssna till en dialog som tar vid om diskussion kring just den här specifika samlingen. Något som också är väldigt viktigt är själva bevarande åtgärden och framförallt då kopplat till storleken på våra samlingar. För att när vi får in förfrågningar så är det inte bara att själva digitaliseringen blir forskningsstyrd, men det ger oss också tillfälle att kontrollera samlingarna. Det är ofta rationellt och tidsbesparande att utföra bevarandeåtgärder samtidigt som materialet är aktuellt i någon slags process. Det kan vara att man också är någon som bara låntagare som vill titta på en volym. Då gör vi samma kontroll. Men vid digitaliseringen så rör det oftast en större mängd material, vilket gör att vi kan titta på det på ett mer
från ett helhetsperspektiv. Högprioriterade åtgärder är sådant som syftar till att förebygga informationsförlust. Exempel, säkrande av revor, lösa sidor, färgflagor etc. Eller sådant som riskerar förvärra eller resultera i nya skador på materialet eller det som omgivning. Till exempel av själva primärförvaringen, någonting vi gör, rengöring, sanering kanske behöver göras av smuts eller mögel som vi upptäcker. Men även åtgärder som syftar till att rationalisera fotografernas arbete vid bildfångs vid eventuellt beviljad ansökan. Är det någonting i det här materialet som gör att den processen sen kan gå snabbare när väl ansökan går igenom? Och därmed kan vi också då, om den blir mer effektiv, själva fotograferingen, vi kan göra den mer effektiv, så blir också er budget lägre. Men också något som vi också tittar på är skydd mot slitage vid hantering, vid förflyttning av materialet, inte enbart inom våra respektive myndigheter. Men framförallt också om en extern utförare ska utföra digitaliseringen, då ingår planering, förpackning och transport etc. Och allt sånt här tar tid. En katalogkontroll görs också. Kontroll av poster, om det finns den och att den i sådant fall stämmer. Om ingen post finns behöver en ny post skapas som kan koppla det här objektet mot. Exempelvis på tidsutgången, om det redan finns en korrekt post och ingen utredning eller städning av den här specifika posten behöver göras, så beräknas tidsutgången vara cirka 15 minuter per objekt. Men med städning och utredning och att en ny post behöver skrivas, det här enskilda objektet kan ta upp till 2 timmar att göra. Det är ju inte så att vi sätter oss ner vid en förfrågan och skapar helt nya poster för allt, utan vi tittar hur det ser ut. Kommer vi att, om ansökan går igen, behöva skapa nya katalogposter till en stor del av beståndet? Då kommer det gå ganska mycket tid. Och återigen, underlaget till era budget kommer då, kostnaden kommer att gå upp. Vi kontrollerar också upphovsrätt, om det finns sådana frågor i det här materialet som efterfrågas. Och vi noterar också inför en förberedare, och noterar också att det finns upphovsrätt eller någonting annat, och samt i samband med sen överlämnas till fotograf. Så vi går och kontrollerar om det finns något sånt här som vi behöver förbereda oss för inför bildfångsten som har kommit till nu. Det vill säga själva digitaliseringen. Det uppenbara är ju att antal sidor påverkar sidpriset. Eller själva totalpriset. Vissa materialkategorier som tidningar till exempel är ganska ser ganska lika ut, så där finns det ganska väl etablerade nyckeltal där det ganska snabbt kan få fram vad det kostar per sida. Andra materialkategorier som ni är intresserade utav, handskrifter och så vidare, är väldigt varierande. Så det är en utredning som måste till. Så jag tänker att objektets tillstånd, vad det är för typ av samling, påverkar antal timmar som behöver läggas ner för själva bildfångsten. Och därför sker också själva bildfångsten i nära samarbete mellan fotograf och konservator. Någonting vi också tittar på redan i det här stadiet vad gäller själva inför en ansökan är det digitala bevarandet. Hur det här materialet sen, om det blir en ansökan, hur vi får en massa digitala filer, hur det kan göras tillgängligt för kommande forskning och förhoppningsvis också till en bredare allmänhet. Och det är en fråga kring leverans av filer till våra respektive digitala arkiv. Och viktigast är att vi har valda filformatet, det som ni önskar följer de regler som för digitalt bevarande som vi har satt upp på KBR och RA respektive. Samtidigt om vi kan automatisera flödena på något sätt till vårt digitala arkiv. Och här är viktigt av DHP, datahanteringsplanen, den som vi tjatar ganska mycket om.
För det är där vi kan klargöra vilka kriterier som vi ställer på det materialet som vi framställer, med de digitala filerna bland annat, och hur det långtidsbevarande de här filerna ska göras. Och jag vill understryka att datahanteringsplanen är ju inget fast och fixt dokument. Bara för att vi har gjort en datahanteringsplan och den går iväg till med ansökan, så kommer den vara så trevligt som den är skriven för själva ansökan. Det är ett levande dokument som vi jobbar med hela tiden. För metoder, kvalitetsnivåer etc. ändras ju mera rön kommer. Så att vi håller ju ständigt på och metodutvecklar våra processer och så vidare. Så därför är vi ganska noga koll på datahanteringsplanen. Och självklart, om det har kommit in ett projekt som har ett beviljat projekt, så meddelar vi er forskare att vi behöver nu gå in och ändra i datahanteringsplanen. Men jag vill också undersöka att det kommer inte förändra era budgetar så jättemycket, men för att så att vi är överens om att det vi gör lirar med det. Jag ska säga som så att det också är en skyldighet gentemot finansiärerna, att de kan se att det de har satsat på ert projekt, att de också får utväxling för det och att det kommer kommande forskning till del. Vad vi också tittar på bedömer för att kunna göra det tillgängligt, det är vad gäller frågor kring licenser, avtal, dataskydd, GDPR, sånt tittar och reds ut om det är sånt vi behöver ta i beaktande. Det kan också vara så att ni behöver, vilket ju inte det är väl normalfallet, att ni behöver ha digitalisering för er forskning. Och då är frågan var ni kan få access till dessa filer. Och det är inte helt säkert att ni kan göra det på era hemuniversitet, utan ni måste komma hit för att ta del av de digitala filerna ändå. Så det är något sånt vi tittar på, om det finns någon problematik där så att ni har med det till era budgetar. Just för att de till exempel behöver lösa en licens för att få åtkomst till materialet under projekttiden hos ert hemuniversitet till exempel. Och sen det administrativa och IT-stöd runt det hela, budgetering. Jag ska säga att både mindre och större projekt behöver ha någon koordinator som håller i trådarna, för det är oftast många projekt, eller ska säga projekten berör många enheter och avdelningar, så det behöver vara någon på KB som går mellan enheten och avdelningarna. Jag brukar säga att om organisationen kommer och går, men projektet på något sätt består ändå. Det som ska funka oavsett vilken organisation vi har. Så det är någonting vi funderar ganska mycket på, beroende på vilket material som efterfrågas. Vem är det lämpligt att hålla i trådarna om det skulle bli ett projekt? Och sammantaget också kring vilka, om det behövs någon specifik IT-utveckling etc. så skapar ju underlag till det som ingår i ert projektbudget. Det ger också en bedömning, en verksamhetsbudgetering, för det är inte vissa steg kan vi ta, det ingår så att säga i vår ordinarie verksamhet. Men vi måste ha en budgetering för det, så att om det blir projekt som jag nämnde i början har beredskap för om det blir ett projekt utav det, ett beviljat projekt utav det hela. Och den processen är ganska lång som sagt. Så att bara för att få fram det här underlaget, den här budgeten till budgeten, 3 veckor är ganska kort tid. Och är det då många förfrågningar i en utrustning, så tar det är det full aktivitet här. Och vi kanske inte alltid hinner svara på alla frågor som ställs på en gång. Det är därför ibland det också dröjer att vi svarar. För att vi håller på med väldigt många ärenden.
Sen har vi styrt upp processen lite olika på respektive myndighet. Men på det stora hela är det överensstämmande. Men det absolut viktigaste är ändå dialogen. Och en fråga som jag ofta får är ju, måste jag ha en färdig fix idé för vilken forskning som jag vill göra? I princip ha ett 3-4 sidor synopsis till vad min forskning ska handla om, där digitalisering av en specifik samling hos er ingår. Nej, ska jag säga. Det är viktigt att dialogen kommer igång så att vi kan diskutera och få ett samtal till vad ni behöver. Och ju tidigare ni skickar in, desto bättre. Det räcker med en skiss, en sida. Går dessa funderingar för till exempel en RJ-ansökan. Jag skulle ha behov att det här materialet blir digitaliserat. Det räcker så, för då kan vi börja en dialog och börja nysta i själva frågorna. Och det blir bättre. Det blir en bättre kvalitetssäkrat beredningsprocess på vår sida. Och ni kommer få ett mycket bättre underlag till era ansökningar. Och det märks i ansökningarna om ni har gått igenom hela den här processen har varit noggrann. Så här är kontaktuppgifter där ni kan gå in på våra respektive hemsidor med, där det finns mera information och där ni kan kontakta oss. Som sagt, vad vi har, det är lite olika hur det är upplagt. På KB kan jag avslöja av ett formulär som ni behöver använda som går till en funktionsbrevlåda. Även om ni tar kontakt med någon enskild medarbetare på KB så kommer ni bli hänvisade till det här formuläret. Vi tar in allting den vägen just för att kunna hålla koll på ärenden. Ja, det var mina minuter i strålgransen här från spottarna.